Prostitution och människohandel kallas med rätta för vår tids slaveri och orsakar stor skada för den enskilda individen och för samhället i stort. Länsstyrelsen i Stockholm har sedan 2009 haft regeringsuppdraget att samordna det nationella arbetet mot prostitution och människohandel. Ett av de första stegen var att skapa en gemensam plattform för arbetet. Tillsammans med berörda myndigheter skapade vi det operativa nätverket NMT, Nationellt metodstöd mot prostitution och människohandel. En stödtelefon inrättades för att ge råd och vägledning till yrkesverksamma. Under åren har vi tagit fram strukturer och riktlinjer för arbetet med dessa frågor. Vi har även tagit fram några stora kampanjer, där den första riktar sig till personer som är utsatta eller riskerar att utsättas för sexuell exploatering. Vi skapade ett återvändande program för personer som fallit offer för människohandel. Programmet erbjuder stöd och rehabiliteringsinsatser före, under och efter återvändandet, så att utsatta kan återintegreras i sitt hemland. Fram tills idag har över 100 personer ingått i programmet. 2013 ger regeringen oss utökat mandat att arbeta mot alla former av människohandel. Det kan till exempel handla om tvångsarbete, tiggeri eller krigstjänst. Kampanjen Resekurage lanseras. Här uppmanas svenskar som reser till utlandet att rapportera till polisen om de ser tecken på sexuell exploatering av barn. Sedan 2009 har funktionen länskoordinator funnits i våra tre storstadslän. 2015 utökades de till 6 stycken och i dagsläget täcks samtliga regioner förutom en. Idag heter det regionskoordinatorer och deras uppgift är att samverka med regionala aktörer i människohandelsärenden och se till att den utsatte får stöd. Manualen vid misstanke om människohandel togs fram för att tydliggöra vilket ansvar myndigheter har gällande stöd och skydd till offer för människohandel, hur de kan agera men också vilket metodstöd de har tillgång till från oss. 2016 får vi återigen ett uppdrag att kommunicera direkt till allmänheten och lanserar Du avgör, en kampanj mot sexköp. Syftet är att förhindra köp av sexuella tjänster genom att fokusera på den olagliga efterfrågan. Trots flera goda exempel i arbetet mot alla former av människohandel ser vi att utmaningarna är stora och att de växer. Under åren har vi utvecklat nära samverkan mellan berörda myndigheter och frivilliga organisationer. Detta arbetssätt är en förutsättning för att bedriva ett framgångsrikt arbete. Ingen kan enskilt ta ansvar för arbetet mot människohandel. Det kräver nära samverkan på strategisk såväl som operativ nivå.